Hallå allesammans och välkommen tillbaka till Let's Play OMSI 2. Vi är i Uniklinik och ska köra linje 18 tillbaka till Lindströmplats. Men som ni ser så står jag inte där borta, utan jag står här. Och det beror på att jag har behövt köra den här tillbaka två gånger. Och det här är tredje gången för att... ja, jag ska försöka berätta det sen. Jag ska bara hitta en färdplan här. Så vi tar linje 18 från Uniklinik 14.35. Ställer vi fram 14.33 kanske. Så ska vi se här. Så. Jo, problemet har varit lite med min inspelning. För att ibland när jag har spelat in så har det blivit så här att filen har så här blivit så här. Det står att Windows Media Player kan inte spela upp filen. Och det liksom hände bara ibland så här. Och det har hänt två gånger när jag körde tillbaka. Eller först spelar jag in 18 till Uniklinik och tillbaka. Och båda de filmerna blev failade. Och sen filmade jag en till Uniklinik, som jag tror är uppe på YouTube nu. Och sen filmade jag tillbaka, och den blev failad. Och nu är vi i Uniklinik igen. Och jag hoppas verkligen att det ska gå, för att jag spelade in Geometry Dash igår. Och då gjorde jag hur många inspelningar som helst i början för att verkligen se att det blev inget mer sånt där. Och jag gjorde typ 4 innan detta också, så vi hoppas att den här inte blir failad. För att det här är tredje gången jag kör 18 tillbaka nu. Men ja, vi kan nog köra, tror jag. 18, Lindströmplats, Bahnhof Nord. Här var det ju väldigt många som gick på. Det var ingen som gick på vid Lindströmplats. Nej, jag tror det blev fel nu. Yes, det blev det. Jag får ändra det så. Ja, ja. Så. Nu är det rätt. Nice. Wow! Vad ska ni runt där igen och göra? Oj, oj, oj. Hallå. Det är den som åker en hållplats här. Det är en som åker så här emellan. Stuv och ost, stuv och mitte. Yes. Vi på här är det antagligen. När man åker här så förstår man ju att det är dubbeldäckarbuss, för att här är det ju jättemånga som går på, men det är typ inga som går på när man åker till Uniklinik. Men när man åker från, då är det många som går på. Och särskilt här i studentgrejen. Man kan ju ställa in så här när man gör en mapp hur många, eller hur, om det ska gå på lite eller mycket folk. Vad jag vet igen. Nu står det inte en skåpbil där, men det står fortfarande en bil som är felparkerad.
Ja, där kommer en annan buss. Vad hände? Vad är det problem? Där är 300. Hej, hej. Vad hände? Varför vill lilla av? Hallå. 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 Vad är, vad hände? Jag har varit den där som är lite konstig. Men jag var ju inte, visst jag kanske var uppe lite här på kanten, men det... Ja, ja. Jag ser här. Det är en till 300 nu. Och sen eftersom att vi åker under motorvägen och är en liten bit till, så kommer den till hållplats här vid parkeringshuset. Park and Ride. Hänger vi på. Då kör vi. Se om det är... Ja, men det är samma form, bara att det går uppåt här. Fast det är påtagsväg istället. Ba-ba-ba. Nu är det ju nedförsbacka, så jag åker rätt mycket snabbare. Jag hoppas att jag kan komma upp i 100. Mm, det kommer jag ännu mer nedförsbacka. Det. 85. 90. 95. Okej, okay, nu går det snabbt. 100. Han blinkar inte. Vad gör han? Ja, ja. Oj, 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 oj. Kör, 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 kör. Om man skulle köra samtidigt så skulle det inte bli såna här köer. Det är linje 19 också, den ska vi köra i nästa episod. Hänger vi på? Nej. Då fortsätter vi. Ska vi över vägen här också till kontakt. På bussfilen nu. Vad är det problem? Jag fattar ingenting. Jag får heta Crazy Driver för alla vill av. Förutom en Manfred dock. Och det är Omi. Och han och han. Ja, vad jag tyckte om den här linjen då? Alltså, det går ju typ rakt fram hela tiden och det är väl inte jättekul. Den är inte lika tråkig som 16. Men den är rätt kort också. Det var ju 17 med.
Och med 15 är helt klart gottast. Vi får se hur 19 är. Den går ju också här en liten bit. Men sen svänger den av där vid Wilhelmsberg, vet jag. Se. Så. En har jag kan höras. Hej, hej. Det är smalt. Det är riktigt smalt här. Jag ska bara fixa en grej lite snabbt. Så. Vägen här igen också. Det går upp där också. Det blir som värsta guppet ner sen. Det är som när man åker Rambergsvallen. Ska vi se, det kommer inga bilar. Jag skulle kunna köra, men jag är 3 minuter tidig. Hur kan jag vara 3 minuter tidig? Jag var 1,5 precis. Så. Kommer det tåg också. Han har en kan ha. Jag kommer 17. Jag fattar inte varför ingen buss har förare. Det är liksom, de är osynliga. Till och med jag är det, va? Nej, nu ser man mig. Oj. Här är vi i alla fall någon som är på. Det var väl trevligt. Och de går rätt igenom den här stolpen. Hallå. Hallå. Einen Einzelfall. Hallå. Bitte. Hallå. Det är många som är på. Guten Tag. Vi har en buss framför. Vilken är det? 20. Ja, ja, 19 svänger redan av där. Där 15 egentligen svänger in. Ingen? Nej. Här är man till 18 också. Tack. Här väser vi av. Han vill inte på, nej. Pip. Ling. Ska vi se hur länge vi ska vänta här då? Det är väl inte i kontakt med bussen? Ja, nu. Tack. Gick snabbt. Sådär. Då var vi redan framme igen. Zu den
Zügen des Regionalverkehrs. Bitte aussteigen. Oi, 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 war vorne. Dann verschwinner. Ja, det var det för den här episoden av Let's Play om sig. Jag tänker ge bort bussen till datorn. Så. Så att nu kör den av sig själv. Jag gör ingenting. Och så, ja. Då kör vi helt enkelt linje 19 i nästa episod. Och jag vet inte riktigt vart den börjar. Den börjar ju nog på något ställe där vi inte har varit förut eftersom att den svängde bort. Den svänger vid Mühlhalmsberg och så svänger den vid något annat ställe. Men det får vi se i nästa episod. Så hej då!